Hej bloggen. Jag tänkte göra en till video om vad jag önskar att jag hade. 10 saker. Och då tänkte jag börja med den här borsten. Oj. Det är fortfarande min kompis. Den här borsten ser ut så från Elf. Och sen den här borsten. Ja, sån här borsten. Sen en sån här borsten. Och sen en sån här. Vad blir det? Kanske. Den ser ut så. Och sen den här. Foundation. Tror jag. Foundation. Så. Sen den här. Den har gått sönder lite. Där är en röd, grön, rosa, vit, blå och brun. Där. Och sen de här lösa ögonfransarna. Och sen det här läppgrej som jag känner från Elf. Så ser den ut. Så. Och sen den här kajalen. I kajal här. Sen är det typ som en smätar upp med den önskar jag där. Sen den här mascaran från Isadora. Extra volym och 100% Vattenfast. Ja, vattenfast typ. Ja, ungefär. Ser ut så. Blå här och svart här med blå text. Så. Från Isadora. Och sen en sån här primer. Från Elf. Det var de sakerna jag önskade att jag hade. Jag hoppas ni tycker om det.